Superstjärnan Victor Ytilly har vandrat vidare till de evigt gröna ängarna. Hästen somnade in hemma på Stora Alby i söndags. Bara timmar efter att Victor Ytilly somnat in pratade Karin Johansson med travronden. Hon berättar att det var absolut närmaste kretsen som fanns närvarande och tog farväl. Det här är oerhört tuffa beslut att ta, men också ett stort ansvar som alla djurägare har, säger Karin Johansson. Victor Ytilly vann 70 av 101 starter och sprang in över 37 miljoner kronor. Valacken blev 29 år gammal.